Ja, det har varit väldigt lugnt. Jag hade en bra första dag och sen ligger jag ungefär som jag gjorde efter första dagen nu när vi har spelat i tre timmar. Eller tre nivåer. Hur känns den här turneringen tycker du jämfört med de andra? Ja, en bra turnering. Det är kanske lite sämre motstånd än i USA får jag hoppas. Du hade ett fantastiskt framgångsrikt 2009 i mina ögon i alla fall. Hur tycker du 2010 har varit så här långt? Ja, det har väl börjat skapligt. Inte fantastiskt, men okej. Okay. Hur går det med sportbettandet? Ja, det har varit lite sämre i år, men jag har lite såna här långtidsspel som ser hyfsade ut. Jag har Bayern München här och vinna Europacupen och komma till final. Det låter bra. Hur ser planerna ut efter Monte Carlo? Ja, sen ska jag vila ett tag och sen blir det ju VM som håller på i 7 veckor då i Vegas. Så det tar ju alla krafter då. Kommer du att vara där under hela tiden? Ja, kommer att vara där hela tiden, ja. Sen hösten, någonting du ser fram emot? Nej, sen har jag inte bestämt någonting. Men VM i Vegas, det är ju den roligaste tävlingen, den största tävlingen. Så det är väl det. Om man skulle bara spela en tävling så blir det ju i Vegas då under VM. Vi har lite svensk framgång idag, dag 2. Du, Ramzi Elassi, Anton Bild och ganska mycket marker. Ja, ja, de är duktiga de killarna. De yngre killarna. De är lite mera farliga spelare än vad jag är. Jag vet inte om jag vågar hålla med. Hur ser ditt bord ut just nu? Ja, det är inte så bra nu. Det var bra tidigare, men nu är det ganska svårt. Okej, Christer, jag tackar för den här korta intervjun. Vi följer upp det här senare när vi vet att du är kippen. Tack ska du ha.